gå all in och bara våga måla så fult du bara kan. Och någonting framför allt som vi behöver få släppa taget om. Varför du ska måla fult och varför det är bland det bästa du kan ge dig, det kommer du att få veta i det här klippet. Välkommen hit, det är jag som är Fanny. Kanalen heter Artfulness. Om du vill ha alla kommande klipp som jag släpper, kom då ihåg att trycka på gilla och prenumerera. Att måla fult är nog någonting som de flesta kan ändå relatera till. Och är det så att du inte kan det, då kan jag säga så här: lyckligt lottad är du just nu. För ju mer du fortsätter måla, desto mer säker kommer du att hamna i det som jag brukar beskriva som fullager. Och vad är ett fullager? Det är oftast lite det lagret färg på målningen som man kommer till där det känns som att vad jag än gör just nu så känns det fulare och fulare och fulare och det blir värre och värre och värre och vad jag än gör så blir det inte bättre. Det här är oftast vad jag själv känner blandat med ganska mycket så här frustration, ibland ilska, ibland lite så här känslor kring det som faktiskt dyker upp på duken. Och om det är så att du kan relatera till det här så kan det också vara så att du känner helt andra typer av känslor. Det är helt okej. Men fullagret är oftast någonting som vi kommer till förr eller senare i processen oavsett vad eller hur det är vi målar. Men det är faktiskt jättebra att måla fult. Det är typ bland det bästa man kan ge sig själv för att faktiskt förbättra sina målningar. Och jag kommer berätta om det lite senare in i det här klippet. Så stanna kvar för att jag vet att det här är någonting som har transformerat hela mitt sätt att måla på. Och även otroligt många kursdeltagare tillsammans med mig som har vågat göra det. Ett fullager i det visuella kan oftast se lite smutsigt ut. Ibland är det så att det kan handla om att vi kommer till ett lager färg där vi målar och kanske har motiv och motiven känns inte som att de överhuvudtaget fungerar eller får de siluetter eller de former eller de proportioner som vi hoppas på. Men jag skulle också våga säga att många gånger så är ett fullager lite mer abstrakt och det är oftast otroligt personligt. Så ett fullager brukar ju oftast definieras som att det känns som att färgerna blir smutsiga. Det vill säga att vi tappar lysten i kanske alla de här härliga nyanserna som vi har valt att måla ut. Och det som händer är att de tappar sin lyster och målningen i sin helhet blir liksom typ en brun, grå, lerig sörja. Där ingenting riktigt får komma till sin rätt och hur vi än försöker rädda det här så går det inte. Och det är klart att det faktiskt går att rädda ett fullager. Så vad jag menar när jag säger så är att känslan är oftast att det inte går att lösa där och då. Men jag har också flera olika klipp som finns för dig att titta på. Där jag rent konkret också berättar hur du kan lösa ett fullager när du väl har kommit dit. Men det här klippet handlar om att våga vara i ett fullager. Att våga ge sig själv det utrymmet. För att det kommer garanterat att förbättra alla dina målningar. Och göra processen av ditt måleri mycket lättare och mycket härligare att också vara i. Så vad som händer när vi målar och vi kommer in i ett fullager är oftast då att färgerna blir smutsiga. Och det här kan hända av olika anledningar. Men ofta så handlar det om att vi råkar blanda ihop varma och kalla färger tillsammans. Och det betyder också att vi ofta blandar ihop, av misstag kanske, komplementfärger. Och komplementfärger är de två färgerna eller färgparen i en färgcirkel som ligger mitt emot varandra. De förstärker varandra när de placeras bredvid, men när man blandar ihop dem så blir det alltid 100% garanterat säkert brunt. Och det här är också det som händer oftast när vi blandar ihop varma och kalla färger. I och med att vi jobbar då med ena halvan av färgcirkeln med motsatt halvan då av den andra färgcirkeln. Så att när de börjar blandas ihop så är det som att pigmentet tar ut varandra. De tappar lyster, de tappar intensitet. De försvagar varandra och det blir oftast mera åt ett brunaktigt håll utav det. Och varför det här händer är oftast för att man kanske inte låter färgerna torka helt. Alltså man har lite för bråttom i den här lager på lagertekniken. Så det finns den här funktionen av att låta en målning få torka emellan varven. Så brukar färgerna inte blandas ihop på det här sättet. Så oftast är det alltså för blöta färger och att man har lite för lite tålamod.
En annan grej som kan hända, det är att vi är lite så här småfega. Och jag vågar faktiskt säga det. Och det är med kärlek jag säger det, om det är så att du kan relatera. Men det är att vi målar väldigt, väldigt tunna lager färg. Så att när man har extremt tunna lager färg, så är det så att ingen färg i sitt pigment får komma till sin rätta. Utan det är i princip så att du målar ett jättetunt lager, pigmentet får inte riktigt komma till sin rätta. Sen lägger du ett till tunt lager ovanpå, vilket gör att alla de här färglagerna indirekt liksom reflekterar och blandas med varandra, fastän de är tunna och torra. Och det här gör också att man tappar intensiteten, och resultatet blir också den här lite mer dämpade, dova, smutsiga färgnyansen utav det. Och det här händer oftast när vi är då kanske lite rädda för att ta beslut. Vi är lite tveksamma i måleriet. Vi vågar inte riktigt göra de här besluten eller penseldragen eller färgbytena som vi kanske vill. Utan vi safear lite, testar lite i en hörna, målar lite tunt, för då kanske jag kan ändra mig. Men här är det faktiskt så att ju mer drastisk och all in du vågar gå med en färg, ett beslut, en form, ett motiv, desto lättare kommer det att bli dels att komma på vill jag ha det, vill jag inte ha det, men sen också att faktiskt förändra och måla över om det är så att du sen bestämmer för att du inte vill ha det och vill komma vidare i processen. Så färgerna håller sig fräschare om du har tjockare lager, men om du också kommer ihåg att ha tålamodet av att låta det få torka innan du lägger på en ny färg. Något annat som också kan få en målning att kännas lite ful, det är att man använder typ samma pensel och samma typ av penseldrag över hela målningen och kanske håller målningen åt ett och samma håll hela tiden. Det gör oftast att tavlan upplevs som väldigt randig. Alltså vi har liksom samma typ av färgmängd, samma pensel, samma typ av penseldrag i samma riktning. Det kommer inte att bli kul. Och det blir väldigt statiskt. Ofta så händer det här lite grann också när vi är kanske ovana. Vi är lite rädda, vi vet inte riktigt hur vi ska göra. Så jag tror många gånger att när vi gör, säger jag, lite fega målningar, det är inte för att vi kanske inte vill våga, det är bara att vi vet inte hur tusan jag ska göra. För att vi har oftast med oss en inbyggd rädsla av att göra fel, av att misslyckas, av att inte göra fint och att faktiskt råka av misstag ve och fasa måla fult. Och det här gör oftast att vi faktiskt får fula tavlor. Och sen är jag otroligt öppen till att få bjuda in fulager i målningen. Så att när jag säger fult, så är det också lite för att så här trigga mig själv och kanske förhoppningsvis också dig runt vad definitionen av en ful tavla faktiskt betyder. För det är ofta så att det finns en koppling till oss själva, till vår emotionella värld och därmed också en reflektion av det som händer på duken också, kanske faktiskt kan spegla det som händer i oss. Och med det sagt så vill jag också säga att fulager är ett självklart lager. Det kommer alltid att dyka upp i målningen. Jag är inte fri ifrån ett fulager i en enda målning jag har gjort. Sen har vissa tavlor de här fula utmanande lagren flera gånger eller under längre perioder, och vissa är det liksom ett lite kortare besök, vilket såklart är lättare och härligare. Men ett fulager är också ett frihetslager. Det här är så himla fin story bakom. Det var en deltagare på ett retreat som sa det. Men Fanny, jag vill inte säga fulager. Jag tycker att det är ett frihetslager, för det är det som har hjälpt mig att komma vidare. Och det ligger så otroligt mycket sanning i det hon säger. Så att också våga tänka att ett fulager också är ett frihetslager. Det vill säga ett lager där vi tillåter oss själva att släppa taget om perfektion och kontroll. Och istället bara ge oss hän och strunta i vad tusan det ser ut. Och bara istället vara i det. Har du kommit ihåg att gilla och prenumerera? Om inte, gör det nu så att du får alla kommande klipp som släpps. Ett fulager kan ju också dyka upp om vi har gått in med en för tydlig plan i den intuitiva processen. Det vill säga, det här sättet som jag lär ut att måla på, det sättet som jag målar och skapar konst på själv, är baserat ifrån närvaro i stunden, i känslorna, med en kontakt till sin intuition. Och det här betyder att jag går alltid in och målar utan plan. Och är det så, och det här har jag märkt både hos mig själv och också hos många deltagare som har målat med mig, det är att om vi ändå tänker att men jag ska ändå ha det här motivet, det här är det jag ska måla, och vi bestämmer oss kanske för en form, en figur, ett landskap, någonting som är liksom en väldigt fast
idé av vad vi vill skapa. Och så gör vi det liksom i typ första, andra lagret. Så blir resultatet oftast att det matchar inte där vi är. Det matchar inte våran känsla till kanske vad vi egentligen vill ge uttryck för. Eller det vi har behov av att ge uttryck för. Eller att ta färger och former som vi längtar efter. Och det här gör också att så här, en del av oss känner oss kanske lite rädda och tänker då, men jag måste spara på det här motivet, jag måste ha en idé för att det är trygghet. Men så kommer vi på att ju mer vi så här krampaktigt håller fast vid det här motivet, desto värre börjar det kännas. Och till slut så känns ingenting kul. Och då brukar man komma till det stadiet som jag kallar för, och som är allmänt känt också, som kill your darling. Och det här är ett skitjobbigt moment, rent ut sagt. För att vi behöver våga måla över och våga förändra och framförallt släppa taget. Och att släppa taget om en grundidé som vi har hållit fast vid så himla länge, det är inte så himla lätt, för det är som att vi också då har noll koll på vad som ska hända istället. Och det är också det här modet man successivt lär sig att bygga upp i den intuitiva processen av att måla eller skapa. Så det ger väldigt, väldigt mycket, men det här är också ofta en väldigt tydlig grej, ett konkret exempel på vad som kan få en målning att kännas ful och jobbig att måla med. Det är om vi har sparat en liten grej, en liten darling för länge som inte funkar i helheten. Då behöver vi våga måla över det. Och då brukar det också vara en indikation på att vi kommer vidare i processen och därmed också ut ur ett fullager. Så om fullager också kan vara frihetslager, så tänker jag att det också brukar kunna avdramatisera den här känslan eller laddningen kring rädslan av att måla fult. För i min värld och min erfarenhet så är det någonting som är obehagligt att göra. Vi vill oftast inte måla någonting som är fult. Vi vill inte skapa någonting som är fult. Vi vill inte ha fult i vårt liv, oavsett i vilken form den kommer. Och det är liksom ingen fara om det händer. Men vi är så ovana vid det, och det är en sån så här perfektionsruta eller ram som vi oftast sätter oss själva och livet och konsten och målningarna inom, vilket gör att vi begränsar oss. Så att tänka att fullager är ett frihetslager, det är också det som garanterat kommer att hjälpa dig vidare i processen. Och jag kommer att berätta varför jag tror att det här är så otroligt relevant och grundläggande för att faktiskt våga uttrycka sig fritt. Så när en tavla börjar kännas att den kommer in i fullagret, så finns det ett par olika vägar att gå. Och den första delen som både jag och min kollega Amanda kan relatera till och erkänna att vi gör, och jag har även sett det här hända väldigt, väldigt många gånger hos kursdeltagare, det är att man känner att nej, nu blev det lite, det här var inte så härligt område i målningen, eller det här gillar jag inte. Man känner att man är på väg in i ett fullager. Och så är det som att vi liksom så här försöker lite snabbt städa upp det, sopa undan det och slippa liksom gå in i känslan. Det här funkar typ aldrig. Det kan göra att vi drar ut på fullagret mycket, mycket längre. För att vi undviker att vara i känslan som den kanske representerar. Så att det här kan man absolut försöka göra. Man kan försöka safea hur många gånger som helst och tänka att så här, jag kan nog bara få bort det lite grann. Det brukar dock inte fungera. Utan det som är mest lönsamt i den här situationen, det är att gå all in och bara våga måla så fult du bara kan. Så en bra övning är att vare sig du är i en process där ett fullager dyker upp, eller om du börjar en målning ifrån start, så är det faktiskt otroligt bra att våga börja med ett fullager. Så att medvetet gå in och bara, jag ska måla så fult jag bara kan. Och jag vet att det kan låta lite knäppt, men tro mig när jag säger det. Jag har det som beprövat koncept. Det funkar. För det gör att vi medvetet väljer att gå in i det här som vi kanske egentligen undermedvetet undviker och är rädd för att hamna i. Och det gör att vi blir mycket, mycket friare. Vi släpper på kontrollen, vi släpper på perfektion, vi släpper på prestation. Och vi ger oss också hem till att så här släppa på den rädslan som kan ligga laddad kring att råka måla fult. Så när du går in och bara ger dig hem till att måla det som du definierar som det fulaste, möjligaste, så är det som att det kan liksom inte bli värre. Du har redan gjort det värsta möjliga. Så härifrån så har du liksom gått all in i det som inte funkar.
Och härifrån så kommer antagligen det mesta av allt annat du gör kännas som att det funkar. Så det är också ett sätt att liksom ge det här första lagret en tyngd. Någonting som du inte tycker om. Någonting som du direkt vågar applicera i en rörelse med färg. Och sen att låta det få successivt när det sen har torkat byggas upp steg för steg, lager för lager med nya färger till någonting helt annat. Så att börja en målning och måla så fult som möjligt är typ det enklaste sättet att komma igång med att måla på ett sätt som känns verkligen lustfyllt och enkelt. För det har redan gjort det svåraste momentet och vi har avdramatiserat det och det var inte världens grej. Och det är oftast när vi kommer till insikt av att ett fullager inte är så farligt som vi många gånger tror att det är och att vi inte behöver undvika det så himla mycket som vi heller oftast försöker göra. Så är det där som vi sätter tonen i tavlan. Och det är där vi också gör måleriet och hela processen fri. Och det känns när vi tittar på en tavla. Så dels är det för dig och för din process såklart. Men är det så att du någon gång skulle visa upp en målning så kan jag lova dig att man känner att den har varit vild och vågad. Snarare än att den har varit så här strukturerad och man har varit skraj för att råka göra någonting som går utanför ramarna. Så det blir alltså mycket, mycket enklare med att medvetet gå in i ett fullager. Och det här är oftast, det här är någonting som är lite jobbigt. Och definitionen av ett fullager, det är ju upp till dig. Det kan inte jag säga vad det är. För mig är det oftast färger eller färgkombinationer som jag är såhär, det här vill jag inte se i samma målning. Och sen att man rör sig liksom lite fult i det här också. Och det kan låta lite knäppt, men jag tänker så här att om jag har en jobbig känsla i kroppen så är också konst ett sätt att uttrycka den här känslan utan att behöva krångla till det. Och därmed också kunna transformera den till någonting annat. Alltså till ett tillstånd där vi mår bättre. Där vi har släppt taget om den här kanske lite mer utmanande känslan. Och det här är otroligt, otroligt härligt att göra på en tavla på en duk. Där vi visuellt också kan se transformationen. Så att gå in i den här känslan. Om det är så att du känner någonting som du behöver processa och ge uttryck för. Använd konsten till det. Jag personligen är oftast väldigt glad när jag målar. Jag tycker att det är typ bland det härligaste som finns. Men det betyder inte att man ska tvinga sig själv in i det tillståndet om man inte är i det. Utan känslor är menade att uttryckas medvetet, alltså inte uttryckas till någon utan snarare uttryckas för sig själv för att skapa tydlighet. Och då kan en målning vara en otroligt bra hjälp på vägen. Så att gå in i en känsla som man behöver liksom släppa taget om eller processa och använda färger och göra det här så fult man bara kan och se också vad det väcker. För att ofta så är det liksom ett sätt att få ur sig någonting ur kroppen. Men när vi också ser det visuellt är det som att vi kan öka intensiteten av vad det är vi faktiskt känner. Och den här känslan av ett fullager, det kan vara... De känslorna kan vara jätteblandade. Det kan vara allt ifrån irritation, frustration, sorg. Man kanske blir arg eller lite så här smått äcklad av hur färgerna ser ut. Det finns så himla många variationer av den här känslan av jag vill inte måla ful. Och vad ett fullager då också representerar. Och det här brukar kunna vara en spegling till kanske någonting som vi bär inom oss. Någonting som vi behöver få ge uttryck till. Eller för. Och någonting framför allt som vi behöver få släppa taget om. Och det är också intressant att se när vi ger uttryck ifrån det som vi har inom oss. Och det inte blir fint. Vad väcker det för känslor i oss? För det är ju typ som att vi har tagit det som är ifrån oss ut på en duk. Och så blir det inte bra, det blir inte fint, det kanske rent av blir fult. Hur hanterar vi det? Jag brukar tänka att det kan också spegla ganska mycket vilken typ av self-talk man har till sig själv. Hur det är man pratar till sig själv. Har man en snäll kommunikation eller en ganska hård, tuff och pressad kommunikation så är det också ett sätt att bli medveten om det. Men det här fulaget, alltså att gå in i det fulaste du kan tänka, det fulaste rörelserna, fulaste formerna, fulaste färgerna. Allt det här och bara smeta ut det. Och här gillar jag att vara ganska fysisk, att verkligen använda typ händerna och bara så här, gå in i känslan, gå in i rörelsen, gå all in i den processen av ett fullager. Det är befriande. Och sen att låta det få torka. För att man kommer inte vilja hålla på med det här hur länge som helst. Och det blir också ganska tydligt att
våra känslopikar är typ på så här 10 minuters toppar. Och sen kommer de automatiskt att dala om inte vi aktivt då sätter igång en tanke för att så här spinna upp den här känslan igen. Och lite samma sak är det med ett fulager. Man pallar inte vara där hur länge som helst. Man blir också klar. Och när man blir klar så kan man låta den här tavlan få torka så att vi har ett fult torrt lager. Och sen att bjuda in den i en fortsatt process och måla vidare. Och kanske lägga på grejer då som man tycker är lite härligare. Fortfarande fritt ifrån prestation eller en förväntan av att det ska bli någonting speciellt rent visuellt. Men att våga gå in i att lägga till lager ovanpå. För det här ger oftast dels en kontrast emellan då det fula och det fina. Men framförallt också det kanske mörka mot det ljusa. Det finns liksom varmt eller kallt i färglager mot motsatsen som vi kanske gillar. Det blir ett djup, det blir ett liv i tavlan. Ofta så bygger vi också upp den här kontrasten automatiskt. Och det är väldigt härligt att också veta, okej, det här är ett lager uttryckt av den här känslan som jag kände där och då. Och sen att få gå vidare och transformera den rent visuellt, både i våran kropp, i våran varelse, men också att vi kan se resultatet eller se skiftet på en duk, är otroligt, skulle jag säga, så här, läkande. Det är väldigt härligt att få se det och det blir väldigt, väldigt tydligt också. Så att få se den här visuella transformationen från ful lager till någonting annat, från en ful känsla till någonting annat som är lättare, det fyller verkligen en funktion, dels för våra känsloliv, men sen också för målningen i sig. Så att du kommer att märka att när du vågar ha de här fulagorna väldigt all in, när du vågar göra tydliga, konkreta val som kanske också ibland blir i din värld tolkat som misstag, så är det de här misstagen, de finns inte, utan det är bara en del av processen som kommer hjälpa din målning att bli mycket mera av dig, det vill säga det som är ditt kreativa uttryck, men sen också någonting som känns mycket, mycket mer levande. Det blir oftast mycket lättare att vara i processen och framförallt så kommer du att känna mer frihet och mer glädje när du målar, just för att du är befriad av rädslan från att måla fult. Och ibland hamnar vi kanske inte naturligt i fulager så tydligt, men det kan också vara den här känslan av att du håller tillbaka, att du inte vågar gå all in och testa allting du kanske egentligen vill prova. Då är det också en otroligt fungerande teknik, det är att medvetet gå in, våga måla fult, för du kommer komma vidare i processen, måleri kommer bli härligare, lättare och roligare och framförallt friare. Jag hoppas du känner dig inspirerad av att våga måla fult och fritt framför allt. Och kom ihåg att trycka på gilla och prenumerera, så ses vi vidare i kommande klipp.